idag den 17 december och vi är snart vid jul och jag är faktiskt klar med mina julklappar. Det är så galet skönt. Jag undrar, är ni klara med era julklappar eller har ni typ julstress kvar? Ni får jättegärna kommentera det för att jag vet hur mycket man har att göra inför jul, men jag känner mig lättad för att jag är klar. I alla fall, vi ska titta vad som finns i dagens lucka. Ännu mer saker ifrån Lush, vi älskar Lush, eller hur? En jättehypad produkt från Lush Laura som är en popcorn lip scrub. Jag har den här själv och jag kan inte mer än säga att jag älskar den. Man tar den här, det är som socker i, täcket öppna för att det är ohygieniskt typ eller någonting. Men det är i alla fall som ett sockerskrubb som man lägger på läpparna och skrubbar bort döda hudceller och sånt där. Doftar popcorn och den går att slicka av läpparna, det är det man ska göra efteråt. Och det smakar helt underbart också, så det är inget farligt att käka, inte för att man ska äta den, men vill man göra det ska man göra det. Men det är i alla fall en popcorn lip scrub och efter det så måste man ha någonting vårdande för läpparna. Och det hittar jag även en Honey Trap Lip Balm och det står att det är vit choklad, vanilj och honung för söta kyssar. Så det är en liten lip butter grej. Och den har tyvärr ingen färg, men tänk er att skrubba läpparna och det här på sen så kommer man få världens mjukaste, lenaste läppar. Men det är det jag skickar iväg i dagens lucka, så ses vi imorgon med lucka 17, eller? Jo, vi ses då i alla fall. Nej, 17, 18, det är ju 17 idag håller jag på med. Vi ses då,